Hårzonen i Varberg hjälper dig att få frisyren som passar just dig till ett bra pris. Här möter du proffsiga frisörer som klipper, permanentar, färgar, tonar och slingar. Vi utför också håruppsättningar, håltagning i örat samt färgning av fransar och ögonbryn. Här finns både drop-in och tidsbeställning. Vi har även ett stort sortiment av välkända hårvårdsprodukter. Här finns alltid förmånliga erbjudanden, så gör ett besök hos oss. Varmt välkommen till Hårzonen.